sin fått ett julkort med lök. Jag menar smättlök, inte gul lök. Och tomten han ligger i diket, där han kraschar sin släde. Han fick inget julkort i år. Tomten, de satt på en balkong. De tog varsitt glas och tog det i kras och körde iväg. Ett glas gick i kras, det var fullt med gröt. Det fanns i dess knä, grötiga, grötiga knä. Tomten satte sig i släden, Harry satt bredvid. Det var nog egentligen ingen bra idé alls, men vad fan, tänkte Harry. De skulle åka och handla för grötiga